Södertälje omvandlar vi AstraZenecas världsledande forskning till livsviktiga läkemedel för patienter över hela världen varje dag. Här ligger en av världens största produktionsanläggningar för tillverkning av läkemedel inom terapiområden som onkologi, hjärta-kärl, diabetes, njursjukdomar, immunologiska sjukdomar och sjukdomar i andningsvägarna. Varje dag lämnar miljontals tabletter, kapslar, inhalatorer, granulat, pulver, ampuller, vialer och sprutor våra anläggningar. Tillverkade och kvalitetskontrollerade med en mängd avancerade produktionsteknologier och utrustningar i processer och steg som kräver många olika kompetenser, noggrannhet och tät samverkan mellan människor och teknik. Hög kvalitet och leveranssäkerhet är vårt signum. Vår license to operate. Ingen patient ska behöva vänta på sin medicin. Vi satsar för framtiden, för nya generationer av läkemedel i nya teknologiplattformar och digital innovation. Använder grön el, renar vårt eget vatten, återvinner värmen från våra processer. Väljer sjöfrakt och tåg när möjligt. Hållbar produktion är en grundpelare i vår verksamhet. För vi vet att människors hälsa är kopplad till en hälsosam planet. Vi satsar på livslångt lärande, erbjuder lokala och globala roller. Vi arbetar med ständiga förbättringar och innovation för att vara globalt konkurrenskraftiga. Vi samarbetar med akademi, industri och näringsliv för att hålla oss och svensk tillverkning i framkant. Vi lär av andra, låter andra lära av oss. Vi omvandlar AstraZenecas världsledande forskning till livsviktiga läkemedel.